Christmas. Och pang upp i taket, säsongens första mål i Kungsbotten Arena, den smackas upp. Rad, Viktor Bernhardt, en styrs på en klubba rakt upp, ribba in. Och via Erik Gustafsson, och så Lundqvist som testar skott och returen från Holm i mål. Och det är ett mål. Vad blir det här var inne på tidigare när Erik sköt ett högt skott. Här skjuter man ett lågt skott, det blir en ny situation framför mål. Och Olausson är första. Ström. Emanuelsson. Ett skott från Petter Emanuelsson i mål. Det är 3-0 för Luleå. Brande laget till att täcka bort den bortre stolpen. Tvinga motståndare att skjuta på den. Viksten in framför mål. Och han reducerar till Viksten. Här skulle jag se Nils Lundqvist lägga på ett stopp. Inte vända ryggen till. Oh, vilken passning från Bäck till Lambert. Helt öppet läge. Det fanns ingen som följde med den unge backdiamanten. Fabricius. Fabricius. Och i mål.